Hej och välkomna då till kursen objektorienterad programmering. Och nu kommer det att bli ett lite annorlunda språk än vad ni är vana vid egentligen. Nu kommer vi köra med något som heter C-sharp. Det har samma bakgrund egentligen som JavaScript, nämligen ett programspråk som heter C. Men det här är något annorlunda, men det är väldigt mycket som är exakt detsamma som vi kommer att se. Idag så kommer jag ha en kursintroduktion och därefter kommer vi köra en liten kort introduktion till C-sharp, och jag är inte riktigt säker på hur jag ska lägga upp den här i år faktiskt. Så till vidare beträffande utvecklingsmiljön, men det där kommer jag till. Men vi ska väl kicka igång med själva introduktionen i sig. Det är bara jag, för en gångs skull, får jag på att säga. Första gången som jag kör en kurs helt själv här på, jag vet inte hur många år nu. Men det där får vissa effekter. Så tillvida att det är fortfarande som så att det ska vara muntliga examinationer. Sitter jag själv och kör alla de här examinationerna, så kommer jag vara tvungen, höll jag på att säga, att träffa alla er kursdeltagare. Men det där gör jag att jag kan inte ha hur många kursdeltagare som helst. Så de som funderar på att omregistrera sig på kursen, de kanske ligger lite skrynkligt till i år, eftersom jag inte kommer ha möjlighet att ta emot alla som kanske vill omregistrera sig på kursen. Men ni som har den som ordinarie kurs, ni kommer ju bli omhändertagna på det ena eller andra sättet. Om det blir väl får vi väl se då. Men det är bara jag som ni behöver stå ut med i år. Och som vanligen är jag ju inte någon gång Gud, va? Eller vi i kursledningen då, men så det här som man brukar prata om, he who can, eller she who can, does he who cannot teaches, va? Men det där citatet, det tycker jag suger, utan det här som någon okänd har sagt, och det är inte jag. Those who can do, and those who can do more teach, det tycker jag säger lite mer, va? Och kursens mål här, de här taget direkt ur kursplanen här, och det handlar om det 5 mål vi ska titta lite närmare på. Och det här handlar om att ni ska bli lite mer väl bevandrade och beträffa objektorienterad programmering. Och då måste man känna till en massa uttryck och sådana här grejer som objekt, klass, inkapsling, arv, polymorfism och så vidare. Va? Det här är inga nya begrepp för er. De har ni sprungit på egentligen på det ena eller andra sättet redan i tidigare kurser. Nu kommer vi sätta dem i kanske lite annorlunda kontext dock. Klassdiagram UML, det är väl kanske någonting som jag hoppas ni känner igen från tidigare kurs också kanske. Om inte annat kommer ni få en liten introduktion till det här, för det är ett enkelt sätt att beskriva funktionalitet som en typ ska ha, en klass ska ha. Vi ska titta lite närmare på olika programstrukturer, metoder, klasser etc. för att lösa programmeringsuppgifter. Och här blir det ju lite annorlunda gentemot hur ni är vana att göra saker och ting i JavaScript, såklart då. Fortfarande är det så här att man ska kunna lösa mindre problem och kunna konstruera algoritmer och allting sånt där. Det är viktigt här också, så därför finns det med som ett av målen i kursplanen. Och likadant där man hittar och rätta logiska fel och så vidare. I princip är det här alltså den grundläggande programmeringskursen som ni läste då i JavaScript, och bara här gör vi det i C-sharp. Ganska övergripande, allmängiltiga mål här egentligen. Sen kan du dölja sig en hel del bakom de här också då. Kommer att jobba i programmeringsspråk som heter C-sharp och med .NET Framework eller .NET Core. Hur man nu väljer att se på saker och ting och vilken plattform man sitter på också för den delen. Det handlar alltså om att lära sig objektorienterade principer. Och förhoppningsvis är det så här att ni kommer vara väl förberedda efter den här kursen att möta andra typer av objektorienterade språk. Förhoppningsvis kommer ni att bli mer väl bevandrade så att ni kan skriva kanske bättre objektorienterad kod i JavaScript också dessutom. Så det handlar alltså inte enbart om att lära sig programspråket C-sharp här. Utan det är bara det verktyget som vi använder oss av egentligen. Kurslitteraturen.
Essential C Sharp 6.0, 7.0 är väl på gång eller har kommit ut. Men någon bok finns inte än så länge för den, utan, men vi kommer alltså hålla oss i alltså, de här olika grunderna som finns då. Så det där är en jäkligt bra bok om man är intresserad av att läsa C Sharp. Men behöver man köpa den? Jag tror man klarar sig rätt så bra med de här digitala resurserna som finns på det ena eller andra sättet. Men det är det som är kurslitteraturen hur som helst, den rekommenderade. Värt att påpeka här nu då, för de kanske inte är så där superintresserade av att bara skriva konsolapplikationer. Man kanske vill skriva webbapplikationer på olika sätt, men då passar inte den här boken, för den tar bara upp grundläggande konsolprogrammering. Alltså det innehåller ingenting om någonting som heter ASP.NET till exempel. Upplägget här då, det är tre delar. Tre examinationsuppgifter. Jag har strukturerat om det lite, eller flyttat om det lite jämfört med förra året. Så första examinationen är redan nästa vecka. Den första examinationsuppgiften, torsdag, fredag. Och sen så har vi en andra examinationsuppgift som infaller om ytterligare 5 veckor och sen avslutar vi allting med en examination också då. Men det där får återkomma till. Men hur som helst, det kommer vara ett gäng föreläsningar. Jag tror jag har lagt ut 9 stycken. Vi får se hur många det blir. Om det blir 7 eller om det blir 9. Jag kan garantera att det blir inte fler än 9 i alla fall. Bokat är också Peer Instructions. Jag vet inte om jag kommer nyttja det, men det finns i schemat i alla fall. Så nästa vecka tror jag vid den här tiden så ligger en peer instruction. Men jag är inte säker på att jag kommer nyttja den till en peer instruction. Utan istället kanske jag väljer att programmera live. Eller någonting sånt där. Något exempel eller någonting sånt. Men jag tänkte det där kan vi väl ta och diskutera. För vi har ett gäng föreläsningar nämligen den här veckan. Förutom idag så har vi även imorgon. Och sen ligger den på fredag efter lunch dessutom också. Och då kanske vi kan ta och fundera lite på om ni är i behov av en peer instruction eller om ni vill att jag ska live-koda något exempel eller vad det nu kan vara för någonting. Men det kan vi ta ett ställning till på fredag, jag tänkt mig. Handlingstillfällen så är det väl 9 stycken eller 10 stycken med en timme. Jag tror de ligger på torsdag eftermiddag om jag inte missminner mig. Mellan 1 och 2 på campus och mellan 2 och 3 på distans. Eftersom jag är själv så kan jag inte köra allting samtidigt. I praktiken kanske det blir som så att jag är här nere 2 timmar på torsdagar efter lunch. Och handleder på distans också samtidigt. Men det har jag inte riktigt bestämt mig för hur det kommer att bli. Examinationstillfällen. 3 stycken av 30 minuter per kursdeltagare. Och då förstår ni då om jag själv ska sköta om det här så springer tiden iväg. Så det är därför som jag inte kan ta emot alla som eventuellt är intresserade av att läsa kursen. Ja, det är ju inga konstigheter med det här egentligen överhuvudtaget. Utan det fungerar väl som alla andra kurser som ni har läst ungefär hittills i alla fall, va? Men här är i alla fall några viktiga datum då. Peer instruction, för att det ska vara någon idé och vits med dem där överhuvudtaget så krävs det att det är lite kursdeltagare. Men som sagt, vi får väl fundera på om vi kommer nyttja de där timmarna, de här tillfällena till det. Eller om jag ska, som sagt, ha någon annan typ av läraktivitet där. Men de muntliga examinationerna i alla fall. Ser ni här att det är redan nästa vecka, torsdag, fredag då, som den muntliga examinationen och den första examinationsuppgiften kommer att ske. Och sen har vi då det i början på maj och sen precis i början på juni också då, som är nästa tillfälle. Och förutom de här tillfällena så är det ju även om examinationstillfällen då, inom 10 dagar, eller efter 10 dagar snarare. Efter ordinarie tillfälle. Men det ligger inte ute i schemat. Det kommer jag väl att stoppa in i schemat när det kommer att ske. Frågor på det här så långt. Okej då. Ja, det här kan man ju alltid fundera över. Det kan man fundera över varje kurs. För jag menar, jag är en oduglig lärare. För jag kan inte lära er någonting. När jag kan hjälpa er är att lära er själva, va? Så jag menar, alltså, education is not received, alltså, med andra ord, ni kan inte bara sitta här liksom som fågelungna och jag matar i er, utan it's achieved, alltså, man måste verkligen göra någonting för att få det, va? Och sen så learning is not a spectator sport, tycker jag rätt så latcho citat också.
Så jag vill hemskt gärna bli avbruten med frågor och annat, va? Och det finns ju som vanligt inga dumma frågor, det finns bara korkade lärare som ger dumma svar, va? Så är det. Och sen Barack Obama har sagt någonting också, don't be afraid to ask questions och så vidare, va? Det där är inte fake på något sätt, även om jag tror att den nuvarande presidenten inte skulle uttrycka sig så här riktigt, va? Nej, så är det nog. Den första delen här nu då. Förra året så kör vi den här på 3 veckor. Nu kör vi den här på 2 veckor. Och det är bara kapitel 1, 2, 3, 4, 10, 12, 14 och 15 i kurslitteraturen. Så där, några 100 sidor. Den här handlar om alltså, det behandlar grunden att skapa konsolapplektioner med C-sharp. Övningsuppgifterna som finns, som jag har bantat ner antalet på i år, behandlar grundläggande programmering. Och då handlar det om någonting som heter datatyper. Och det här är ju någonting som är nytt, mer eller mindre. Eftersom C-sharp är ett starkt typat språk, vad det nu innebär. Till skillnad mot JavaScript då. Men vi har ju variabler, det känner ni väl igen, va? Operatorer. Sen så kan vi ju strukturera vår kod på lite olika sätt. Och sådär också. För jag har ju selektioner, iterationer. Ja, precis som vi hade eller har i JavaScript. Strängar, olika typer av samlingar som array till exempel. Man kan ju kasta och fånga undantag här också, precis som i JavaScript. Vi jobbar med metoder, precis som i JavaScript. Däremot har vi ingenting som heter funktioner. Ja, filer kan man väl jobba med också. Med andra ord, precis alla de här koncepten som ni har stångats med i JavaScript. Det enda som vi inte kommer att ramla in på här egentligen, det är i asynkronprogrammering och sådana grejer. Men det kan vi göra här i också, men jag väljer att inte ramla in på det där. Men en hel del saker i alla fall, hur som helst, som vi ska ta och titta på här idag, imorgon och på fredag. Så ska ju ni såklart examinera det här på torsdag, fredag nästa vecka då, via den här examinationsuppgiften. Som jag ska återkomma till och presentera här, har jag tänkt mig också. Den andra delen då, ja, det är 5 veckor, det är den största blocket i kursen. För det här som vi ska verkligen börja titta på, objektorienterad programmering. Och så står det här, det ska vi göra genom att fortsätta att skapa konsolapplikationer. Visst, vi kan ta och skapa webbapplikationer också, men det är ingenting som jag kommer att stå och lära ut i den här kursen. Är det som så att man är bevandrad i de här sakerna så kan man ju såklart göra examinationsuppgifterna i form av webbapplikationer om man nu känner för att göra det. Men här handlar det om objektorienterad programmering i alla fall. Klasser, objekt, metoder, konstruktorer. Ja, vad är det för någonting? Ja, konstruktorfunktioner, vet ni vad det är för någonting? Okej, det heter inte så här i C-sharp utan det heter konstruktorer. Man pratar om fält, man pratar om överlagring, egenskaper, arv och så något konstigt ord som heter polymorfism. Men det är inget konstigt som vi ska se när vi väl kommer dit. Kurslitteraturen är 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 veckor för det här. För det här är liksom det som är tungt i kursen då. Det här som vi kommer introducera mest nya koncept egentligen. Innehållet är alla de här metoderna som ni kommer att skriva så här. Det kommer väl inte vara något avgörande egentligen. Konstigt på något sätt. Alltså, men det är ju en begreppsvärld som öppnar sig här som kanske gör att saker och ting upplevs som lite krångligare. Men en begreppsvärld som man måste ha kontroll eller koll på med tanke på de kurserna som ni kommer att läsa i 2:an här sen. Och 3:e delen, där är det knappt någonting nytt överhuvudtaget egentligen. Här står det någonting som heter link här, men det kommer jag ta och presentera och köra med en gång har jag tänkt. Det står för Language Integrated Query. Det betyder helt enkelt, det är ett sätt liksom att uttrycka sig i C-sharp för att ställa frågor mot olika typer av datasamlingar. Och det spelar liksom ingen roll om det är en databas, om det är en XML-fil, om det är en JSON-fil. Eller om det är liksom en samling i minnet eller vad det nu är. För man formuleras på exakt samma sätt. Sen så översätts det här i samband med att man ställer frågan helt enkelt. Det är inga konstigheter, men man kan skriva fantastiskt lite kod för att utreda rätt mycket med hjälp av det här begreppet som heter link då.
Kurslitteraturen 11, 12, 14, 15 och 16. Det är ett gäng hundratals sidor här i kurslitteraturen som vi kommer att ta upp under den här kursen. Vi ska inte borra oss ner i alla detaljer som finns i språket såklart. Men många blir det. Utvecklingsmiljön då? Ja, när allt när jag sitter och utvecklar i C-sharp, då sitter jag och kör Visual Studio Enterprise som det heter. Det är en Microsoft Vesta kompilator, eller kompilator ska jag inte säga, utvecklingsmiljö då, IDE. Det är ju den som egentligen man brukar säga då, eller många säger, inte alla såklart. Många säger liksom att det är det som liksom är normen för hur en utvecklingsmiljö ska se ut. Många har det som en förlaga när man skriver nya. Själv så sitter jag alltid i den här då. Men det är ju inte alla som kör Windows, va? Utan vi sitter på olika Linux-varianter. Vi sitter på, ja, jag kör Mac OS också för den delen. Och hur gör man då då? Då kan man då köra med någonting som heter Visual Studio Code då, i samband med .NET Core. Och den finns just för alla de operativsystem som ni studenter använder er av. Nämligen Mac OS, olika Linux-distributioner. Och så Windows då såklart. Så jag tror att jag kommer försöka köra Visual Studio Code här på föreläsningarna. Den är gratis. Det är bara att plocka ner ifrån Microsoft. Man är igång på 5 minuter och kan skriva sitt första Hello World-program ungefär. Längre tid tar det inte att installera det. Jag kommer inte riktigt ihåg hur många megabyte det är på det här. Men den senaste jag installerade Visual Studio Enterprise, i undanfall inte gick åt 2 gig eller någonting sånt där. Nu håller de på att banta den för att de vill få ner storleken på den, men vi får se hur det går för dem. Men jag tror jag kommer att köra i alla fall Visual Studio Code. Den är ju något bantad såklart, den kan inte alls det här som Microsoft Visual Studio Enterprise kan i alla avseenden. Så ibland kanske jag väljer att använda mig av det utvecklingsverktyget istället. Jag kommer att visa båda två här idag. Men är det som så att man sitter på Windows-operativsystemet och vill använda sig av Visual Studio Enterprise, då måste man gå in och bli medlem i ett program då som heter, ja, nu kommer jag inte ihåg vad det heter egentligen, men en gång i tiden hette det MSDN-AA, MSDN Academic Alliance, sen så heter det DreamSpark och jag tror det har bytt namn ytterligare en gång här nu. Men man måste anmäla sig där i alla fall, för alla ni som läser kurser vid den fakulteten för teknik har nämligen rätt att ta del av det här programmet. Och vad är det då för applikationer som finns inom det här? Ja, allt som Microsoft har. Från alla servrar till alla utvecklingsverktyg. Dock inte Office-paketet. Det ingår inte i det här. Men genom att går man då in här på juno.lnu.se/msdnaa så kan man då anmäla att man är intresserad av att man är med i det här programmet. Sen så måste vi ha lite manuell handpåläggning. Så det tar ju några dagar innan man får tillgång till det. Men därefter kan man bara plocka ner de programvarorna som man är intresserad av här. Så sitter man i Windows-miljön, då tycker jag inte det är någon tvekan om egentligen kanske att man ska, kan vara kul att prova på, men inte annat, Visual Studio Enterprise. Det är en mycket, mycket, mycket kompetent IDE. Ja. Ja, det, alltså, frågan är liksom, det, ja, eller fråga och fråga, det finns ju väldans massa olika varianter på Visual Studio. Anledningen till att jag pekar ut den här, den är helt enkelt att det är den som har flest verktyg i sig. Sen så finns det massa olika gratisvarianter, eller massa olika, det finns gratisvarianter också på
på Microsoft som man kan använda sig av om man inte har lust att sitta och vänta på det här så att säga, få tillgång. Ja. För att skapa konsolapplikationer för att jobba i den här kursen så spelar det ingen roll vilken version man använder sig av. Men vi ska ta och prova på, tror jag i alla fall, hur som helst, Visual Studio Code. Vi kan ju nöja oss med det där så länge. Nog om kursen då. En av de vanligaste frågorna för sådana som inte är så bevandrade där med programspråk, hur uttalar man SIS? Alltså höjt C då, nej, det uttalar man ju C sharp då. Det är ett objektorienterat programspråk. Det som är den största skillnaden för er som inte håller på i den här typen av programspråk, det är ju att det är starkt typat. Det är baserat på C++ men liknar till stora delar Java. Precis som med Java så kompileras det här över till någonting som heter ILK då, Intermediate Language, som är precis som i Java då, en bytekod. Och det här körs ju på något sätt i en virtuell maskin. CLR:en brukar man bara slarvigt kalla det, Common Language Runtime, som exekverar all kod då. Och den här är plattformsoberoende. Det här kunde jag inte stå och säga riktigt förra året, utan det här har ju mer eller mindre exploderat här det senaste året. Men det här kan vi då köra på Mac OS, Windows och olika Linux-distributioner. Det kunde vi inte tidigare. Ja, det började få några år på nacken även om jag var med och kodade redan från första början med det här 2000. Men sommaren 2000 så kom det här språket då. Ja, det är ju Microsoft som står bakom det, även om det var väldigt, väldigt många olika som hade saker och ting att säga runt omkring det här språket. När de plockade fram det som en del av .NET-plattformen. Och den delen av det här stora .NET-ramverket då, som vi kommer komma mest i kontakt med, det är det som man brukar bland kall benämna då, BCL, Base Class Library, som där då är en del av Framework Class Library och som innehåller de mest grundläggande delarna av det som vi behöver för att till exempel skriva konsolapplikationer. Det här är ju ingenting i språk egentligen som Microsoft äger helt och hållet på egen hand, utan det är standardiserat precis som JavaScript där, eller via ECMAScript då. Men det där kan man hålla på ord om hur mycket som helst, utan vi ska väl ramla in på det gamla traditionella sättet att närma oss ett nytt programspråk, nämligen att vi ska se till att skriva lite kod, för det är då som vi lär oss saker och ting. Och det första som man brukar skriva här nu då, det är väl just Hello World. Och jag kommer göra det här på ett antal olika sätt, eller tre olika sätt. Jag kommer göra det med hjälp av Notepad först och främst. Sen ska vi titta lite närmare på hur man skriver exakt samma Hello World-program i med Visual Studio Enterprise, har tänkt mig. För att sen gå över och titta på hur vi gör det här i Visual Studio Code. Och så kan vi se vad det är för några skillnader egentligen. Det som är väl intressant det här, om vi nu jämför med JavaScript då, som det här ju är er bakgrund då, det är att här kan vi inte skriva kod fristående precis hur som helst, utan allting måste vara skrivet inuti en klass. Här finns det ingenting som är globalt. Allt måste tillhöra en klassdeklaration. Här ser vi en traditionell klassdeklaration just för Hello World. Vi har en källkodsfil som heter program.cs. CS är den traditionella filändelsen som vi använder på källkodsfil som innehåller C-sharp-kod. Den kan heta precis vad som helst egentligen i filändelsen där, men som, av tradition som sagt så heter den CS. Den innehåller då en klassdeklaration. Klassen heter program. Observerat ett stort P. Vi använder av Pascal casing med namngivning av klasser, det vill säga
Vi inleder med stor bokstav och därefter varje ord, därefter med stor bokstav också. Men här heter det bara program. Var någonstans ska exekveringen börja i programmet? Jo, det får bara finnas en enda metod som heter main här. Jag menar, här har vi ingen app JS eller server JS eller vad det nu är för någonting där vi brukar starta på exekvering av applikationer i JavaScript-världen, utan här är det ju på lite annorlunda sätt. Här måste det finnas en metod som heter main. Och inuti main där skriver jag den koden så att säga som krävs för att kicka igång vår applikation. Och i det här fallet så är den ju väldigt, väldigt, väldigt kort då. Utan det är bara ett sätt att skriva ut Hello World i konsolfönstret. Innan main här så står det ju static void, alltså, men det får vi väl återkomma till lite mer de här olika detaljerna. Det kan jag säga inledningsvis här, under de första 14 dagarna här då kommer vi bara hålla på med statiska metoder som man kallar det här då. Så main är en statisk metod. Hur börjar man så att få köra den här koden sen kan vi fundera på. Ja, innan man överhuvudtaget kan köra koden så måste vi kompilera den då. Och hur ska man göra det här från kommandoprompten? Då använder vi i alla fall i Windows-världen en kompilator som man kickar igång med CSC. Då skriver jag då CSC mellanslag och sen källkodsfilen. Det som händer där då, det är att koden kompileras över till IL-kod. Den här bytekoden då. Vad ska jag göra? Exekvera koden sen. Okej, då skriver jag namnet på den här exekveringsbara filen som kompilatorn har producerat. Och då går just-in-time kompileras bytekoden över till maskinkod som CPUn sen kan exekvera. Och ut så kommer det här fallet Hello World. Ska jag ta och skapa en textfil. Så här skriver man inte programspråk eller programkod i C#. Jag gör det bara här och nu, en gång om året, just den här föreläsningen. Om jag nu håller den här kursen varje år, det får vi väl se då. Men bara för att visa principen i alla fall. Class program. Klammerparenteserna sätter man under varandra här. Beroende på vilket språk jag kodar i så hanterar jag det här väldigt olika. Som standard så skriver man klammerparenteserna på det här viset i C#. Och alltid när jag skriver klammerparenteser så skriver jag dem i, skriver jag en som en startklammerparentes så skriver jag alltid på nästa rad slutparentes, en klammerparentes för att jag inte ska glömma bort en sån där klammerparentes. I synnerhet när man sitter i en sån här fantastiskt bra editor som Notepad, va? Där man inte får så mycket hjälp som man får av riktiga idéer. Vi ska ju skriva ut till systemet här på någonting, va? Sätt. Och då får vi väl använda oss av en namespace som det heter här, en namnrym som heter system. Som innehåller massa olika saker, bland annat en typ som heter konsol. Och nu ska vi inte skriva konsol-log utan nu skriver vi konsol-write-line istället. Strängar måste vi sätta inom citattecken. Här går det inte bara att välja apostrof, citattecken måste det vara. Så där, och där har vi vårt första C#-program. Och det som vi har här nu, det är ju bara en i min katalog här, en fil som heter hello.cs, va? Jag ska kompilera den där.
Vi gör med hjälp av kompilatorn CSC, C-sharp compilator, eller compiler, lär väl vara. Och det som den producerar här nu, eftersom allting gick bra här nu, så fick vi en exe-fil. Men det här är ingen traditionell gammal vanlig exe-fil, utan den där exe-filen innehåller bytecode helt enkelt. Intermediate language. Här kikar vi på den här. Nu har jag disassemblerat den här. Alltså, tittat på den här exe-filen och sen så presenteras då ILK-den här. Och vi hade ju program som klassen hette, va? Och program hade ju en main-metod. Sen så finns lite andra saker här också. Klassen här då. Vi har en klass private auto ansi before field init, vad det nu är för någonting. Och sen program. Och sen står det extends, alltså kanske ni känner igen ifrån JavaScripten, va? Mm. Det betyder helt enkelt att program ärver ifrån någonting som heter objekt. Objekt känner ni igen från JavaScript också, va? Alltså objekt innehåller ju lite sådana här standardprylar som alla objekt behöver ha i JavaScript, va? Men även här i C-sharp. Så program ärver ifrån objekt här. Kan vi läsa ut av den där. Sen C-tour här. Constructor står ju det för. Jag har inte skrivit någon konstruktor, men det genereras en sån på automatik här också. Den struntar vi. Utan main var det som var intressant, för där har vi verkligen skrivit någonting. Ja. Och det som händer när vi kompilerar vår C-sharp-kod är att den översätts alltså till det här. IL-koden, Intermediate Language. Där kan man sitta och koda i direkt om man vill. Det vill man inte. Det är därför som vi har kompilatorer då. Men grejen är den att just i den här kursen när vi jobbar mot .NET-ramverket så använder vi C-sharp. Men jag vet inte hur många språk det finns som producerar IL-kod. En förskräcklig massa i alla fall. Men här kan man ju då se hur som helst att vi har en privat metod här då som heter main. Och den på något sätt så laddar den in en sträng här, hello world, som den sedan använder sig av WriteLine för att presentera då i konsolfönstret. Och det var ju alltså innehållet egentligen i den här exe-filen då. Hello.se som vi kikade på där. Men så här jobbar man ju inte, va? Det blir ju knöligt. Man kan ju till exempel råka göra fel som att inte använda ett semikolon. För det är inte som i JavaScript här där man inte nödvändigtvis behöver använda sig av semikolon. Men i C-sharp så måste man det. För gör jag inte det så lär man ju få fel, va? De här felmeddelandena, de är väldigt tydliga om man bryr sig om att läsa dem. Här står det klart och tydligt då på rad 5, kolumn 44 så saknas det ett semikolon. Det som står där, hello CS 544 error och så vidare, semikolon expected. Men då är det ju trevligare att sitta och göra de här sakerna i ett IDE. Som till exempel Visual Studio Enterprise. Och då ska jag väl börja med att skapa ett nytt projekt. Jag ska skapa en konsolapplikation. Så där. OK. Det tar lite tid för den och skapar det här oerhört komplexa projektet. Och det som man får här nu då, det är ju lite filer som finns såklart. Mm.
Så det var liksom inte bara en C-sharp-fil här med program saves, utan det finns sysproy, app-config, det finns en katalog properties, bin och obj och så vidare. Va? Men det som är intressant här, det är själva källkodsfilen. Sen har vi även en fil som heter hello2 i mitt fall är .sln som står för solution. Det är den man ska öppna när man öppnar ett projekt helt enkelt här i Visual Studio Enterprise. Vi får lite gratis här. Jag behöver inte skriva det här med class programs och static void main och så vidare. Utan här kan vi börja koda med en gång då. Och här får jag ju mina felmeddelanden med en gång och det är ju bara dubbelklicka där och sen kan vi gå in där och köra, sen kan jag gå in på debug och så kan vi köra det här på nytt igen då och ut får vi då hello world i ett konsolfönster. Med hjälp av Visual Studio Enterprise så får jag väldigt mycket hjälp egentligen när jag utvecklar på ett annat sätt än kanske när jag använder mig av Visual Studio Code. Men Visual Studio Code den är ju rätt så ren om vi säger så. Det här installerar man bara på några minuter. Det man behöver göra här, det finns ju beskrivet på kursens webbplats där vid programvaror, vad det är för någonting man behöver göra. Och framförallt så finns det en länk till en liten videosnutt som visar det. Och jag tror att hon som sitter och kör den där videosnutten, hon har en helt ren dator när hon kör det. Hon är väl igång på 5 minuter eller någonting i den där stilen. Det som jag har gjort här nu då, det är att jag har ju lagt till, jag använder ju den här när jag sitter och skriver JavaScript också, så därför kanske det finns lite andra typer av tillägg här. Även om jag försökt att rensa upp efter alla de där som jag har provat på en eller andra sättet. Får jag skapa en katalog som vi får hålla oss i. Så, då väljer jag väl den där katalogen. Sen så ska jag väl till min integrerade terminal här. Och i det här fallet nu då så kör jag ju på Windows här nu. Så därför så är det inte Bash-terminalen som jag använder mig av här. Även om jag skulle kunna göra det här. Utan det står PS alla framför. Det är PowerShell står det för. Men det spelar ingen roll, för det är väl samma sak där. .net new. För att skapa ett nytt C-sharp-projekt så skriver jag bara det rakt upp och ner. Och det som händer här då är att den genererar 2 filer, program.cs och project.json här också. Och den genererade koden känner vi väl igen. Förlåt, en gång till. När du skriver Notepad skriver du system console. Jag ska återkomma till det strax. Frågan gäller här, varför står det bara console write line och inte system console write line? Men det här är i alla fall hur som helst den automatgenererade koden som vi får när vi kör Visual Studio Code och skriver .net new. Och ut får vi den integrerade terminalen då, textsträngen som vi skriver ut också. När jag tryckte Ctrl F5. Jag kan också gå in och köra debug här dessutom. Sätter brytpunkter och allt möjligt sånt där som man är väl van vid, va?
Frågan gäller här, varför står det inte system framför här då? Ja, jag kan skriva system framför här. Men anledningen till att jag inte behöver göra det är att det står using system här uppe. Det betyder helt enkelt att jag är intresserad av att använda, så ska jag uttrycka mig här nu då, på JavaScript ska jag uttrycka mig som så att jag är intresserad av att använda modulen system. Då behöver jag inte skriva modulnamnet här nere egentligen då, men i och med att det står using system där uppe så. Ja, bra, då vet den om att vi vill använda oss av den där. Och sen så skriver jag bara konsol rakt upp och ner, right line. Det ser lite annorlunda ut det här såklart jämfört med hur jag skrev det här från hand i Notepad. Det ser lite annorlunda ut också jämfört med hur det såg ut när jag gjorde saker och ting i Visual Studio Enterprise. Men slutresultatet blir exakt detsamma, nämligen att det kommer ut Hello World i konsolfönstret. På kursens webbplats så hittar ni programvara och där hittar ni också Get Started with VS Code using C# och .NET Core. On Windows står det där, men det spelar ingen roll vad ni använder för något operativsystem. Det är samma instruktion som gäller oavsett. Oerhört snabbt sätt att komma igång och börja jobba i kursen är det ju såklart att använda sig av det här. Eller någon annan gratis variant av Visual Studio som finns på Microsofts webbplats. Men jag har ju inte provat att skriva all kod som finns i den här kursen i Visual Studio Code. Så jag skulle bli jätteförvånad om det inte fungerar till 100% rakt upp och ner. Men jag har inte suttit och gjort det här på Macen. Jag har inte suttit och gjort det här i Ubuntu med den här till exempel. Värt att nämna är väl förresten också att det finns en preview för er som sitter på Macar, nämligen en Visual Studio for Mac. Som kan vara intressant att plocka ner, för den påminner ju väldigt mycket såklart om Visual Studio Enterprise. Men jag tror i alla fall att jag ska försöka hålla mig till Visual Studio Code här hur som helst under föreläsningarna. Jag misstänker att merparten av er som läser kursen kommer just att använda er av det där. Jag tänkte sen då, vi ska fortsätta såklart här med att introducera C# då efter pausen här. Men direkt efter pausen så tänkte jag att vi skulle ta och prata lite om examinationsuppgifterna. Examinationsuppgift 1, 2 och 3 och framförallt examinationsuppgift 1. Ni kommer väl att märka om ni inte redan har gjort det att de här examinationsuppgifterna har ni redan gjort en gång. I JavaScript. Nästan i alla fall. Kanske inte tvåan eller definitivt inte tvåan för den är lite annorlunda den. Men både den första och den sista examinationsuppgiften har ni stött på tidigare. Men nu ska ni göra det, skriva saker och ting i C#. Men det kikar vi lite närmare på efter pausen. Så nu tar vi en kvarts paus. Så innan vi fortsätter då med introduktionen då till C#. Så tänkte jag faktiskt att vi skulle ta och titta lite närmare på examinationsuppgifterna. Och framförallt är väl den som är intressant, det är väl examinationsuppgift 1 här. Beskrivande statistik tror jag den här hette i JavaScript-kursen, grundläggande programmeringskursen. Den här heter en skarp beskrivande statistik istället. Det ska lösas på egen hand. Ni ska pusha till GitHub som vanligt och det som ni ska göra här det är att ni ska just den här uppgiften då implementera den statiska klassen som heter då Statistics. Och där har vi ett exempel på
klassdiagram så som de ser ut om man väljer att producera dem inifrån Visual Studio Enterprise. Den här funktionaliteten finns inte än så länge. Jag har inte hittat något tillägg för det i Visual Studio Code. Men här kan man då se vilka metoder det är som ni ska ta att implementera. Descriptive statistics, maximum, mean, median, minimum, mode, range och standard deviation. Alla de där metoderna ska ni implementera. De ska returnera värden av lite olika typer. Som ni ser så står det int och double och array, int array och lite sådana här dynamics står det också. Och det här är ju någonting som skiljer sig alltså gentemot JavaScript. Där vi inte bryr oss om egentligen att tala om att en funktion ska returnera ett värde av en viss typ. Utan vi kan returnera vilka typer som helst ifrån en funktion. Så är det inte i C-sharp. Här måste vi då tala om att det ska vara uttryckligen ett heltal. Ett tal med decimaler, en sträng eller vad det nu än må vara för någonting. Men det är det som det handlar om, den första examinationsuppgiften. Det är att skriva den här klassen egentligen då. Enligt de anvisningarna som finns här under examinationsuppgiften. Då har vi ett exempel på en presentation av det vi ska få ut från när vi anropar de här olika metoderna i klassen. Så, hur ska man då arbeta för att man ska komma fram till den kunskapen som man behöver för att vi ska kunna skapa den här och lösa den här uppgiften? Ja, då får vi väl ramla in på de olika övningsuppgifterna som finns. Något häftig temperaturomvandling ska man väl utläsa den som. Häftig temperaturomvandling, alltså det handlar om att vi ska översätta eller vad ska jag säga, göra om temperatur från Fahrenheit till Celsius eller om det är tvärtom, jag kommer inte riktigt ihåg. Sen har vi produkten av heltal, fundamental, endimensionell array, statisk addition, sista meddelandet från Titanic och sen så ordmekaniken. Okej, vi ska vara färdiga med den här examinationsuppgiften till torsdag nästa vecka, va? Så, hur tar man sig dit då på bästa möjliga sätt? Ska vi hoppa över de här uppgifterna och gå direkt på examinationsuppgiften? Ja, om man har siktat på att inte vara klar tills på torsdag så är det en alldeles utmärkt taktik att göra på det sättet. För genom att göra de här uppgifterna, och de tar inte så himla lång stund att göra förutom kanske den sista ordmekaniken, för den har inte jag skrivit färdigt till 100% än riktigt. Men genom att göra de här så kommer ni att spara väldigt mycket tid. Om inte annat, titta för guds skull igenom dem. Det som vi har här, det är väldigt korta. Kom loss då. Varför detta? Han hängt sig. Jag har ändrat på länkarna här så att det inte funkar på något sätt. Eller? Det var ju lysande. Nu får jag kika på i paus, eller säga efter här då. Nu får jag ta och kolla upp. Det finns ett repro som beskriver den här uppgiften. Jag skulle tro att de flesta av de här de innehåller, alltså reprona som finns, innehåller ingenting egentligen annat än själva uppgiften i sig. En del uppgifter kan det vara filer som ni är i behov av. Men där finns det ett lösningsförslag också till de här uppgifterna. Så titta igenom uppgifterna och arbeta igenom dem, för det kommer att ge sparare en förskräcklig massa tid när det väl börjar jobba med examinationsuppgiften.
Jag ska kolla upp varför inte de där länkarna fungerar. Om man nu tittar på det som ni behöver göra, om det är någon uppgift ni ska sitta och arbeta med här, så är det faktiskt de sista meddelandet från Titanic samt hur många gånger framförallt förekommer orden, eller ordmekaniken som jag har döpt om den till. Där ska ni sitta och jobba med dem där, för det kommer att ge er väldigt mycket för examinationsuppgiften. Jag kommer att återkomma till det här såklart. Examinationsuppgiften handlar om att ni ska ta och jobba med klasser, arv, polymorfism och allt vad det nu är för någonting. Och då har vi ett klassdiagram här. Och då ska ni implementera det här. Och det här ska vi börja föreläsa om redan i nästa vecka. På tisdag tror jag. Eller om det blir nästa vecka. Det som ska leda fram den kunskap som ni behöver för att kunna lösa den här uppgiften helt enkelt. Som handlar om att ni ska implementera det här klassdiagrammet då, enligt de specifikationerna som finns här. Och sen sista examinationsuppgiften som ni har 4 veckor på er att lösa, det är 21. I princip samma uppgift som ni hade i JavaScript-kursen. Lite annorlunda krav kanske som påverkar den här i rätt så stor utsträckning. För man ska kunna välja här om man ska spela mot en eller flera som sitter runt spelbordet då. Sitter bara en runt spelbordet, okej, då fungerar det väl så som de flesta av er löste uppgiften i den grundläggande programmeringskursen när ni gjorde den här i JavaScript. Men det kanske ska sitta 3 vid spelbordet, eller det ska sitta 5 vid spelbordet och ställa lite andra krav på koden som man skriver. Va? Men så ungefär är det tänkt att examinationsuppgifterna ska se ut. Så då, i princip så är det ju egentligen bara examinationsuppgift 2 så där ni ställs inför ett helt nytt problem. Sen att det är nytt med C-sharp, det är väl en självklarhet, va? Hello World var ju där hur som helst då, när vi ska återvända till det här med att försöka introducera C-sharp, så finns det ju väldigt, väldigt, väldigt mycket som är exakt likadant som det är i JavaScript. Men det finns många saker som det skiljer sig åt också såklart. De här nyckelorden de kommer ni att kunna efter kursen. Not. Det är inte tanken att ni ska lära er de här. Däremot så, precis som när ni namnger variabler och annat när ni sitter i JavaScript, så kan ni vara medvetna om att om man får något felmeddelande i samband med att man, i vårt fall här, när man kompilerar koden, så kan det ha att göra med att man har råkat namnge en variabel utefter de reserverade orden som finns. Många av de här är gemensamma med de som ni har sprungit på i JavaScript. Men det finns de som är helt nya och annorlunda. Det som är det mest intressanta egentligen här, det är väl det som står här. 2 sätt att formatera identifierare, det vill säga 2 sätt att namnge variabler, klasser, vad det nu kan månne vara för något. Och då har vi antingen så använder vi oss av Pascal case eller det som kallas då camel case. Och camel casing, det är det som ni är vana vid egentligen ifrån när ni programmerar JavaScript, för det är det som tillämpas där. I stor utsträckning. Pascal case, det är det som ska använda när ni namnger metoder, klasser och så vidare. Lokala variabler, då använder man camel case, men Pascal case, det är ju klasser och metoder. Så klassnamn här nu då ska börja inledas med stor bokstav. Och sen varje enskilt ord därefter med stor bokstav också, det är det som benämns då Pascal casing. Camel casing, det är en liten bokstav allra först och sen så alla enskilda ord med stor bokstav.
Är det här viktigt då? Ja, det är det. Försök vänja er vid att hålla er till den kodstandard som gäller för det språk som ni programmerar i. Det blir så väldigt mycket enklare då. Det är så att läsa och förstå andras exempel, men framförallt för att läsa och förstå er kod. Det här är ingenting ni kommer få fel på såklart om ni inte beter er på ett sådant sätt som jag står här och diskuterar. Sura kommentarer kanske ni får, men det viktigaste av allting är att ni är konsekventa. Men försök hålla er till det här. Okej då. Globala variabler och annat, det finns ju inte i C#, utan allt exekveringsbar kod måste tillhöra, i vårt fall då, en klass. Och en sån här, en klass, en typdeklaration, det skriver vi i en CS-fil, en källkodsfil. Har vi två klasser, då har vi två CS-filer. Har vi tre klasser, har vi tre CS-filer. Har vi 30 klasser, då har vi 30 CS-filer. Så en sån här klassdeklaration per fil. Då ser vi ett exempel här då. Där vi har en klassdeklaration som inte innehåller någonting annat än en liten kommentar. Men okej, då börjar vi med det reserverade ordet class. Och sen program med stort P, för det här är en klassens namn, och då tillämpar vi Pascal case. Så inget litet P här inte, utan stort P. Och sen så skriver vi koden mellan klammerparenteserna. Observera här nu hur jag har skrivit var klammerparenteserna ska vara placerade. Nämligen under varandra. Och inledande ska inte stå direkt efter program. Så skriver man klammerparenteserna i C# i alla fall. Återigen så är det så här att jag har inga större synpunkter på hur ni gör, bara ni är konsekventa. Det är det viktigaste. Och en klassdeklaration, vad innehåller den då? Jo, den innehåller typiskt då metoder. Sorry. Och här inledningsvis så kommer vi då jobba med metoder som vi då kallar statiska. Konstruktorfunktioner i JavaScript är bekanta med, va? Och då kunde ni även ta och skapa prototypa metoder som ni knöt till prototypen och ni skrev då till exempel program.prototype.dosomething, va? Och sen för att ni skulle kunna använda er av den här metoden då, dosomething, så var ni tvungna att skapa ett objekt då med hjälp av konstruktorfunktionen. Och då kunde ni använda den här metoden do something. Men så har man inte behöver man ju inte alltid göra i JavaScript. Istället har ni kunnat skriva då program.do something. Då har ni inte behövt instansiera ett objekt för att anropa den här metoden do something i JavaScript. Det är precis så som det fungerar här också. Vi behöver inte instansiera objekt för att anropa statiska metoder. Och det är det som vi ska ta och jobba med här inledningsvis i kursen. Utan det blir först i nästa del av kursen som vi kommer att jobba med instansmetoder. Med andra ord när vi skapar objekt och så vidare. Utan vi ska jobba med statiska metoder och de anropas då via klassens namn. Och inte via en referens till ett objekt. Här nere då så ser vi metoden static void main. Vad betyder det där då? Jo, static här betyder ju att den här metoden är statisk. Vi behöver inte instansiera något objekt för att anropa den här metoden. Void här nu då, vad är det för någonting? Jo, det är returtypen som den här metoden har. I JavaScript där behöver vi inte ange någon returtyp. Utan är det som så att vi inte returnerar uttryckligen ett värde från en funktion, metod i JavaScript, så kommer den att returnera värdet undefined. Samma metod kan också returnera en sträng i JavaScript. Samma metod kan också returnera ett heltal eller number i JavaScript. Så är det inte här. Utan här måste vi uttryckligen tala om vad är det för något typ av värde som den här metoden returnerar. Och i det här fallet så ska inte den här metoden returnera något värde. Och returnerar inte metoder i C# något värde, då
Då är returtypen precis det som står här, void. Hade jag velat att den här skulle returnera att en sträng, då hade det stått static string main istället. Hade den skulle kunna returnera ett heltal så hade det stått static int main istället. Parenteserna som följer efter metodens namn här anger ju om det finns någon parameterlista eller inte. Och här har vi ingen parameterlista. Namnet som metoden har här med stort M, observera, är main. Och den är lite speciell här eftersom den här är startpunkten för applikationen. Det är här som all exekvering av koden börjar. Det får bara finnas en enda main-metod som är aktiv så att säga i en samling med C, med filer som innehåller C-sharp-kod. Men vi måste alltid ha en klassdeklaration på det ena eller andra sättet och skriva vår kod i. Okej, vi jobbar med variabler här precis som i JavaScript också. Men de här olika variablerna kan bara innehålla värden av specifik typ. Och det måste vi tala om från början. Vi måste hålla koll på om våra variabler ska vara av vara av typen heltal, om det ska vara flyttal, om det ska vara någon sträng eller vad det nu ska vara för någonting. Och en variabel, precis som i JavaScript också, beroende på lite hur man har ställt in det, måste då deklareras innan den används. Och när man deklarerar en variabel så anger man då vad den ska vara för någon typ. Och så ger man den ett namn och eventuellt initierar den till ett värde. Så här så tar jag och skapar en variabel, va? Talar om då vad det ska vara för någon typ, att den här ska innehålla en sträng. Dess namn, variablens namn, och sen så kan jag även initiera den då genom att tilldela den ett värde. Skiljer sig ingenting egentligen gentemot i JavaScript, va? Bara att där kanske ni skrev lätt istället, va? Det kan man inte göra i C-sharp, det finns ingen datatyp som heter lätt. Däremot finns det någonting som heter var här också, men det har en helt annan innebörd än vad det har i JavaScript. Det går jättebra att skriva var här. Hur går det här ihop med att det här är ett starkt typat språk, kan man ju fråga sig då. Jo, när den här koden kompileras så tittar kompilatorn här och ser den då. Aha, hello, det är en sträng. Och ska vi tilldela variablen message en sträng, då måste ju var ersättas med string här. Så kompilatorn upptäcker det här också och ger den då typen string. Men när ni börjar koda här i början så tycker jag att det är viktigt, eller vettigt kanske, att ni talar om exakt vad det ska vara för någon typ, eftersom det här är någonting som är nytt för er. Och för att det ska bli enklare för er att förstå här inledningsvis, så välj att skriva vad det ska vara för datatyp. Jag har väl talat om att det här ska vara en sträng, så kan jag inte ge den ett heltal. Det går inte. För nu blir det en konflikt här. Till vänster om likhetstecken eller tilldelningstecknet här så står det att message ska vara av typen string, men till höger så står det ett heltal, 42. Och det är inte, alltså det viktiga är att det är ett heltal. Det är någonting som är av typen int. Det är inte ett tal med decimaler. I JavaScript, där behöver vi inte bry oss om vad det är för någon typ av tal, va? Jag har ju datatypen number som både kan vara heltal och tal med decimaler. Eller flyttal som man kallar det. Men i C-sharp så är det viktigt att vi håller koll på saker och ting. Så det som står till vänster om tilldelningstecknet, dess typ måste överensstämma med det som står till höger här, va? Och det här är en stor skillnad jämfört med JavaScript.
kommer vi på det som på engelska kallas scope, och det här är ju inga lustigheter tror jag för er i år. Eftersom de flesta, när ni har skapat variabler, när ni har kodat i JavaScript, har använt er av lätt, va? Och det där medför ju att då har vi ju det precis på samma sätt, räckvidden, scopen här, är att den här variablen är alltså deklarerad inom klammerparenteserna då. Så fort som vi lämnar det scopet som klammerparenteserna här nu då definierar, så går den här variablen upp i rök, va? Oj, vad någon satte den taskig på. Så jag deklarerar först en variabel på rad 9, va? Meaning of life 42, och sen så kan vi då ta och skriva ut den här, va? Men här har jag gjort så här. Så kan jag alltså inte göra det, för det är bara inuti den här if-satsen här, dess block här, som scope finns tillgängligt. Så fort som jag lämnar, går utanför blocket som if-satsen här definierar då, så finns inte scope längre, va? Tillgänglig. The name scope does not exist in the current context, alltså. Okej, den här variabeln finns inte tillgänglig, den är inte deklarerad. Det finns ju massa inbyggda datatyper som jag redan har berört här. Bool, byte, sbyte, char, decimal, double, float, int, unsigned, int, long, unsigned, long, object, short, unsigned, short, string. Där int är standardtypen för heltal, double standardtypen för flyttal. Som andra ord, det där betyder helt enkelt, det är ju att när jag skriver 42 så här, som en litteral som man benämner här, rakt upp och ner här, så har den här värdet 42 en datatyp, nämligen int. Skriver jag dit ett flyttal här istället, så kommer den här då vara av typen double, och det överensstämmer ju inte med det som står här, va? Så därför så går det ju inte tilldela en variabel som är av heltalstypen int ett värde som är av typen double. Så här står att den inte kan göra om en double till ett int. Då ser man kan få hjälp här, hur mycket hjälp man får. Ingenting med det som man ville ha hjälp med. Men då kan man göra om det här värdet 3,14 till ett heltal om man så önskar, genom att göra en explicit typomvandling, som det så vackert heter. Men datatyper, varför finns det så många då? Varför inte bara nöja oss med en eller två då? Number och string, objekt. Ja, och de har ju lite olika innebörder de här. Här har vi de olika datatyperna, de som är standardmässiga då, de som är inbyggda i C-sharp så att säga. Så om man går in och tittar på int här nu då, så ser vi då att okej, då har vi tal som är från ungefär minus 2 miljarder till plus 2 miljarder. Genom det området kan jag lagra heltal då. Och det går åt här ju, det är ju några byte för att lagra det här, va. Väljer då till exempel istället s-byte då.
så kan jag laga tal från minus 128 till plus 127. Väljer jag float. Ja, då är det minus 3,4 gånger 10 upp till 38 till 3,4 gånger 10 upp till 38. Ett flyttal med andra ord är det här frågan om. Och double då, som är standardtypen för flyttal, den har ett större omfång helt enkelt. 5 gånger 10 upphöjt till minus 324 till 1,7 gånger 10 upphöjt till 308. Ja. Och allting det här syftar ju till då, eller har att göra med att alla de här olika typerna har olika storlek i minnet. Tar olika stor plats i minnet. Och det där kan ju vara intressant ur vissa aspekter. Framförallt när man börjar skicka information mellan datorer kanske. Om det nu är binär information som vi skickar. Så kanske det är onödigt liksom att lägga 8 byte på ett tal som är kanske mellan 127 och 128 när det räcker med en byte för att skicka det då. Så det är det som är bakgrunden lite till att det finns olika typer av data och att de är starkt typade här, va? Så det säger väl sig kanske självt här nu att vi kan ju inte stoppa in ett tal som är av typen double i ett tal som är av typen int, va? För vi vet ju inte här liksom hur stort är det här double-talet egentligen. Så därför måste man ju göra om de här, göra om dem mellan de olika. Typerna som finns då. De som ni kommer att jobba med nästan uteslutande i den här kursen, det är int och double, standardtypen för heltal och standardtypen för flyttal. Konstigt än så är det inte egentligen. Det man kan säga mer runt omkring det här, det har väl kanske att göra just med bool också. Det här har ju verkligen stor betydelse. När vi har en if-sats som fungerar precis på samma sätt här i C-sharp så som den gör i JavaScript, så måste jag dock i villkorsuttrycket här nu då ange ett värde som är boolskt. Det vill säga true eller false. Och meaning of life här nu då, det är ju en int. Ja. Och nu spelar det ingen roll om den har värdet 0 eller vilket värde den har, eftersom villkorsuttrycket här inte blir ett boolskt värde. Utan den måste uttryckligen jämföra med någonting så att vi får antingen true eller false. Ser ni också en annan sak då som jag kommer att beröra mer imorgon då. Det är att vi har en jämförelseoperator, så är det inte tre likhetstecken. Utan här är det bara två. Eftersom typen är ju, behöver vi inte fundera över här då. Som är vi tvungna att göra i JavaScript. Meaning of life här då. Den är ju int och den där nollan, det är ju en int också, så det är ju inga konstigheter med typerna. Så här är det bara två stycken likhetstecken, eller om det ska vara skilt ifrån så är det bara utropstecken och likhetstecken. Men bool måste man hålla lite koll på, och sen heltal det är regel av typen int, och flyttal, tal med decimaler, är regel av typen double. Men om det nu är som så att man har värden, till exempel ett flyttal som jag vill stoppa in i en variabel som är heltal, då är det helt kört då? Nej, det är det inte, för vi kan uttryckligen göra om saker och ting ifrån heltal till, eller från flyttal till heltal.
Som till exempel, om vi nu har double här, 2,72, och vi vill tilldela det till en variabel foo som är av typen int, så kan vi då tala om att vi ska tolka det här variabeln bar som ett heltal. Då skriver man int inom parentes framför. Och det innebär helt enkelt är att man klipper bort decimalerna. Man trunkerar det helt enkelt. Så det är ingen avrundning eller någonting sånt där som sker här. Så punkt 72, det klipps bort där, så det värdet som for tilldelas blir 2. Jaha, om jag har en sträng då med ett värde i, då kan jag typ omvandla här från string till ett heltal då? Nej, det kan man inte göra. Inte på det viset, utan då måste man konvertera det då. Precis som det står här nere, då kan man välja att tolka det eller använda sig av en typ som heter convert för att göra det. Men sen så måste vi tolka det, parse. Vi kan parsa en sträng över till ett heltal, ett flyttal eller vad nu än månne vara för någonting, va? Jag uppehåller mig lite runt omkring det här med typer och typomvandling, för det här är ju någonting som ni alla behövt göra när ni har kodat i JavaScript i princip. Och en del av de här första uppgifterna då, övningsuppgifterna som finns, de handlar just om det här området. Så ni ska få lite övning runt omkring det där. Så att ni springer på det liksom och tvingas stångas lite grann med det. För det här är ju någonting som ni måste verkligen kunna, för annars blir det rätt så svårt att klara av den första examinationsuppgiften och de uppgifterna som kommer också dessutom. Vi har ju enskilda variabler som vi kan stoppa in enskilda värden i, men sen så är ibland så är vi i behov av en variabel som kan innehålla flera värden. Arrayer är ni ju bekanta med, va? Skillnaden egentligen mellan arrayerna i JavaScript och arrayerna i C-sharp är väl att har jag väl bestämt mig för att en array ska innehålla, som i exemplet här då, 1, 2, 3, 4, 5 element, så kan jag inte ta bort eller lägga till några element här. Den är fast. Så storleken på en array kan vi inte förändra i C-sharp. Då är vi tvungna att använda andra typer, andra samlingstyper, som till exempel list, som kapslar in en sån här array och gör att vi kan lägga till och ta bort element ur arrayen smärtfritt. Men out of the box i språket som sådant, så en array är fast. Och det här är ett sätt att skapa en array på, det är att använda klammerparenteserna och sen då ta och skriva de värdena som elementen ska ha. Det är en nollbaserat index som vanligt. Vi jobbar med hakparenteser för att komma åt enskilda element. Ser vi ett exempel på en for loop. Jag ska ta och kopiera över den här koden till Visual Code eller Visual Studio Code. Det första som sker är att vi skapar en variabel, values, som just är av typen int array. Int array. Vi skapar med andra ord en array som bara kan innehålla, vars element bara kan innehålla heltal av typen int. Jag kan inte stoppa in några andra typer av värden här. Är jag behov av att laga värden som är större än 2 miljarder? Då fungerar inte den här, va? Vill jag stoppa in strängar här? Ja, då fungerar inte det heller, utan det är bara heltal som jag kan stoppa in här. Vi har skapat en array och vill jag då gå igenom en array, då kan jag ju som vanligt använda en for loop. Där jag tar och skapar en indexvariabel i
Räckvidden på IDen är ju bara inuti själva forloopen, va? Det är ju det som är dess scope. Hur många värden innehåller arrayen? Ja, det kan egenskapen length ge mig. Och varje värde här i sin tur då ökar vi med, varje elements värde ökar vi med 3, va? Det är ju en sammansatt tilldelningsoperator det som vi har här. Så vi tar elementets värde, det första, alltså på index 0 det är ju 1 och så lägger vi på värdet 3 på den och lagras det 4 då på index 0 i arrayen. Så det är inga konstigheter att använda for loop för att loopa igenom en array. Vi kan även använda en for each loop i C# för att loopa igenom samlingar. Dock är det ju nu så här att det värdet som vi har här nu då, det kan jag inte förändra på något sätt. Det är en read-only-variabel. Så därför så går det inte att, som jag gjorde här uppe i den här for-loopen, att förändra värdet. Kan jag inte göra här nere i for-each-loopen. Det går inte helt enkelt eftersom value här är read-only. Så försöka köra den här koden så borde jag få ut ett fel, ja. Cannot assign to value because it's a for each iteration variable. Så klartext tycker jag att det är i alla fall. Talar den här om vad är det för något fel som har inträffat här i koden då? Men annars så hade det gått jättebra såklart. Att loopa igenom arrayen. Fyra, fem, sex, sju, åtta. Och sen så, det var ju for-loopen som är ansvarig för de där första. Och sen är det for-each-loopen som är ansvarig för de sista sekvenserna med 4, 5, 6, 7, 8 där, va? Arrayna fungerar så på liknande sätt. Och sen så har vi det här med link. Det här är en av de anledningarna till att jag är förtjust i C#. Det är ju ingenting som man har hittat på egentligen i C# på det här viset, utan man har blivit inspirerad från andra språk. Men det är väl kanske C# som har gjort en uppmärksam på att man kan faktiskt programmera på det här viset som man kan göra här. Och det här spar fruktansvärt mycket tid när man väl har lärt sig detta. Så vi kan väl ta det där lilla exemplet som vi har där. 1, 2, 3, 4, 5. Values är ju alltså en array-variabel kan vi kalla det. Med andra ord så refererar den här till ett objekt som är en array som innehåller 5 element. Respektive elements värde är 1, 2, 3, 4 och 5. Om jag vill ha ut de elementen som är udda, hur skulle jag kunna göra det? Ja, alltså skulle jag inte kunna det här på något sätt så ja, man kan bara prova då. Om jag ska loopa igenom det här undersöka element för element så är det väl schysst att använda for loop i alla fall. Sen kan vi väl ta och skriva ut elementets värde, om det nu är udda, säger vi då, va? Men jag nöjer mig med att göra så här så länge. Vi har en array som vi ska loopa igenom, okej? Det är det som vi gör i for-loopen. Och så skriver vi ut arrayens värde. Det är ju en bra början i alla fall, så vi kör väl på det.
Och där kommer det ut 1, 2, 4, 5, förväntat resultat. Men nu vill jag inte ha ut annat än att de är udda, så jag vill inte ha ut 2 och 4 här. Okej, så nybörjare som programmering så kanske man skriver då att if values i är lika med 2. Eller om values i är lika med 4. Ja, då ska vi hoppa upp och kanske inte en riktig nybörjare skulle göra så här kanske, men skitsamma. Då hoppar vi upp från början istället och hoppar vi över den här right-line-satsen, utan vi hoppar upp och räknar upp is värde här istället. Då hoppar vi över det indexet som har 2 eller 4, va? Continue, precis som continue i JavaScript. Det den gör helt enkelt är att när den kommer hit så hoppar den upp till for-loopen här igen. Medan som, annars kan jag ju skriva break här, och bryter den for-loopen. Continue är ju helt enkelt att hoppa upp till början av for-loopen igen. Så när jag exekverar den här koden här nu då, så bör det komma ut 1, 3, 5. Vilket det gör, va? Ska vi ta bort det där så det blir slipper den här continue, för det fanns ju de som hade så svårt för det. Jag undrar för att jag gör det här på rätt håll nu, det ska vi låta osäkt. Men det är väl bara att prova då. Ja, det fungerar ju. Då slipper vi continue. Så med andra ord, så länge som det inte är 2 och 4 så ska vi skriva ut värdet, va? Sabbar vi allting. Nu la jag ju dit en sexa då, ja. Skjutsingen också. Jag menar, då kommer ju ett jämnt tal ut i alla fall. Ja, men då får jag väl fortsätta här då. Men det här är ju inget smart sätt att göra på. För till slut så sitter jag där liksom med en array som innehåller 10 000 tal. Och jag kan ju inte räkna upp alla 10 000 jämna tal här som finns. Så kommer ni ihåg modulo? Ja, man kan, i det här fallet så undersöker jag i alla fall elementets värde jämnt delbart med 2. Och är det det så är det ju lika med 0 det här, va? Så förhoppningsvis här nu så kommer det ut 1, 2, 3. Eller förlåt mig, 1, 3, 5. Sexan kommer ju inte med, och lägger jag på 8 här eller 458 så kommer ju inte de med heller, eftersom de är ju jämna, va? För det här är ju ett traditionellt sätt att angripa och lösa det här problemet då. Men det var ju det här med metodbaserade frågor då. Link. Result är lika med values dot jag undrar för att jag kommer få hjälp.
result här nu då. Är en array som innehåller värdena 1, 3, 5 va? Jag behöver inte skriva någon for loop. Utan det enda som jag var intresserad av, jag var intresserad av att filtrera de här värdena. Där x här kommer att stå för vart och ett av elementets värde. Och alla de element som uppfyller det här villkoret. Okej, okay, de tar vi att översätta till en array. 1, 3, 5 här med hemma i arrayen. Och genom att använda sig av link då, de här metodbaserade frågorna då, så kan man korta ner det som man behöver skriva i väldigt stor utsträckning. Men det kommer väl att ramla på lite olika tillfällen här under resans gång. Anonyma typer, okej, det är nu vana vi från JavaScript, alltså. Det finns här också. Och hur man skapar en typ då skriver man ju helt enkelt bara new. Och sen så inom klammerparenteser, namnet, name i det här fallet och sen age då. Och sen så vad respektive värde ska ha för någonting. Och ska man returnera någon ny typ från en metod också, då måste man sätta att metoden ska ha returtypen dynamic. Så som det står här. Det här var väldigt, väldigt kort inledning egentligen. Och kanske det känns som att fasen, det här var bara en massa nya saker. Men jag har tryckt på de grejerna som skiljer sig åt beträffande hur saker och ting är i JavaScript. Va? Det är oerhört mycket som är gemensamt. Men det första som ni ska ta och göra här tycker jag innan i alla fall föreläsningen imorgon, det är se till att installera Visual Studio Code och .NET Core så här, enligt den här lilla videosnutten som finns på länkar ifrån programmets eller programmets från kursens webbplats där under programvara. Se till så att ni får igång Hello World i alla fall va? Så att ni kan börja koda och skriva C-sharp-kod så att ni kan förbereda er tillräckligt väl så att ni kan börja jobba med den första examinationsuppgiften som alltså är examination på redan nästa vecka. Det var det jag hade tänkt ta idag. Och det som händer imorgon. Det är väl att det är föreläsning samma tidpunkt, 1-3. Sen så är det handledning på torsdag. Och sen en föreläsning till då, den sista föreläsningen på den första delen här då. Så vi kör allting den här veckan på den första delen. Och nästa vecka så ligger det alltså utlagt på tisdagen där en peer instruction. Jag vet ju som sagt inte än om vi kommer nyttja den till just peer instruction eller om ni känner att ni kanske har större behov av att jag står och live-programmerar någon av övningsuppgifterna till exempel. Examination på torsdag fredag. Nästa vecka. Det är det som händer de närmaste, ja får vi säga då, 14 dagarna. Och. Tack för idag, väl mött imorgon.